making his way toward the ring. Har vi någon intressant gubbe? Det här är alltså Tenryu. Och det var han vi såg på Royal Rumble. Ja. Royal Rumble, ja. Han fick inte speciellt mycket utrymme där. Han är ju ganska liten. Men jag hoppas att vi ska få se den brottningen han kan, vad han kan prestera. Ja, de ska vara rätt akrobatiska. Och han möter alltså Brooklyn Brawler här. Han är alltså stor i Japan, den här killen. Han är väldigt stor i Japan. Ja, jag vet, Frank berättade han brottade i Japan. Han sa att flera av de bästa japanerna där. Mycket greppskicklig, hade mycket brottning i sig och var akrobatiska. Har du sett den här killen brottas, Brun? Ja, jag har sett honom i en tag team match för ett par år sedan. Ja. Men det är också allt jag har sett med honom. Han ser så sömnig ut på jacken som de flesta japs gör, men det ska man inte bedra sig på. Superreaktioner. Och som sagt, har de ofta mycket bra spänst. Brooklyn Brawler är ändå en, ingen toppgubbe, men en gubbe som kan mycket tjuvtrick. Lite grann inte det som Bob Backlund gör när han drar undan benet på honom. Ja, samma variant. Men än så länge har han faktiskt inte visat en enda grej som... Nej, det har ju varit han rycker bort buggarna, men å andra sidan, Brooklyn Brawler vill ju inte köras. Men han är bra, han kan finna armbågar i nian och prylar på det. Där var det lite snyggare, men jag tycker det går lite långsamt. Oj. Aj! Ja, det gjorde säkert. Ja. Det är ju nästan Brawlers prylar, om vi kan köra. Men Brawler brukar kunna komma loss med någon spark i skrinet eller framförallt armbågar i ansiktet. Men han var ju också någon som har varit lite halvhyfsad i något annat förbund, va? Ja, det har han varit. Men han har varit... Han har varit länge i WWF nu. Han har hållit på länge i WWF och han har varit i WWF i omgångar. Man måste väl stärka upp självförtroendet ibland genom att... och vinna någon match i någon sån här EPA-förbund. Men det som Bruno har sagt förut, att en bra eller någon sån här kvalificerad loser här ger klart mer pengar än att vara en topp. Jag blir ett bluffförbund. Håller han på att tugga i pallepan också? Bet han rakt i pannan? Det var nog någonting sånt. Han får gå över till lite svagare tvättmedel, Brooklyn Brawler där. Kolla in tröjan när han vaskar. Vad heter han? Tenryu. Men han får visa lite mer Tenryu. Den där har han gjort en gång, det var hyfsat. Men de här akrobatiska grejerna vi har hört talas om, det har varit lite... Det har inte varit någonting här. Och sen lite långsam ibland. Det börjar låta sig kritisk. Han vann matchen, men... Vi får ge han fler fighter, men den här kan jag i alla fall för min egen del säga att det är en stor besvikelse. Ja, helt klart. Var ingen fart på gubben.